avsnitt. Hoppas allt superbra med er. Idag står jag här med bästa Ellie Max. Yay! Och vi ska göra en sminkning inför Annabelle 2. Filmen som snart har premiär. Och i samarbete med VB Pictures SE så ska vi göra ett supercoolt prank på Buttricks. Och hur ska vi göra sminkningen? Idag ska det bli en dock makeover, så det kommer bli vintagekläder, peruker, små sätter, stora ögon, lösögonfransar, mycket smink. Jag älskar mycket lösögonfransar. Oh my god. Det kommer bli bästa, det här kommer bli superkul. Så häng med! Åh jäklar. Nu är det dags för pranket som vi ska göra på Buttricks, och vi har en liten egen yta där jag kommer sitta och försöka skrämma andra människor. Och så har vi så här gjort massa GoPros och så satt upp överallt för att försöka skrämma så många som möjligt, och det kommer bli superkul. Jag är lite så här nervös för jag vet inte riktigt hur duktig jag är på att skrämma människor, men det vill bara styra in i deras själ och bara I will find you and I will kill you. Nej, men inte något sånt. Det blir bra. Felicia är iväg först. Och snart är det min tur. Du går inte ner då. Jag skojar inte. Du får snäll. Du säger bu. Du måste skrika. Jag är ingen som skriker högt. Hon är för snäll. Jag måste göra en sån här cykelblås. Jag kan göra en sån här riktig cykelblås. Jag tror att Jag kände såhär, fan vad verkligt det här var. Ja, det var jävligt roligt. Vadå, skönt, fick lite adrenalin här. Nu har vi varit och prankat här på Buttricks inför premiären av Annabelle 2 som har biopremiär den 9 augusti. I samarbete med VB Pictures SE. Så glöm inte bort att prenumerera på våra kanaler, gilla och dela, så ses vi i nästa video. Ni får det så bra, på sig! Hejdå! Annabelle.